Jörgen och Anders, mycket välkomna till presskonferensen efter matchen Timrå-Växjö. Och vi låter dig, Jörgen, få börja analysera matchen och tala om vad du tycker om den. Varsågod. Ja, kluvna känslor. Tråkigt att förlora. Jag tycker vi inleder matchen fullkomligt strålande. Jag tycker vi spelar jättebra första 10. Sen är det otäck skada. Jag hoppas det verkligen gick bra med Sebastian Hartman. Kanske ge Timrå lite tid att samla ihop sig, i alla fall att prata ihop saker och ting. Andra perioden helt okej slash bra tycker jag. Vi skapar tillräckligt med målchanser för att göra mål. Och sista perioden, det blir som på något sätt en jakt, men vi får ju tyvärr bara iväg 4 skott på mål. Och då är det tufft att få pucken förbi en het målvakt. Så jag är egentligen jättenöjd med matchen, men jag är missnöjd med att vi förlorar. Jag är missnöjd med att vi tar 3 helt onödiga utvisningar. Ja, kluvna känslor verkligen. Jag tycker att vi är det bättre laget. Men det handlar om att få in pucken i mål. Och all respekt för Timrås försvarsspel och ett fint målvaktsspel. Det gjorde att vi inte vann matchen idag. Känner jag. Tack. Ja, tack. Jag vet inte vad jag ska fylla i. Jörgen säger sanningen. Jag tycker att första 10 minuterna är vi inte alls där. Eller Växjö är bra. Vi har inget eget spel. Sen kommer skadan på Hartman. Vilket var väldigt olyckligt. Och hoppas verkligen att det går bra för han. För det är en viktig spelare för oss. Och det är en otäck situation. Sen tycker jag efter det, när vi får gå in och samla tankarna, att vi kommer in i matchen på ett bättre sätt efter det. Och vänder på matchen. Sista perioden pratar vi mycket försvarsspel. Och det viktiga för oss, det var att lära oss att vinna sådana här matcher. Det gjorde vi inte före jul, utan ibland måste man kunna vinna fast man inte spelar tillräckligt bra med pucken. Men stort hjärta, bra försvarsspel i sista, att vi reder ut det. Viktig seger för våra, lärorik seger för oss, det tar vi med oss.